Nu står jag här med Tobias Andersson som är rättspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna precis utanför Skäggetorp centrum. Tobias, vad är din bild av Skäggetorp? Men Skäggetorp är ju ett särskilt utsatt område i Linköping kommun, och Linköping kommun är tyvärr en av de städer i Sverige som har drabbats värst utav gängvåldet. Föregående år så var det 16 stycken skjutningar och 6 dödsskjutningar. Varannan månad skjuts någon ihjäl i Linköping. Precis här innanför så har en dödsskjutning ägt rum på en restaurang där en klev in och kallblodigt avrättade en medlem i rivalitetgänget. Och det här är ju oerhört allvarligt och tyvärr någonting som varken Morgan Johansson eller ledningen i Linköping har lyckats stävja. Mm, och precis som du säger så är det ett av Sveriges mest utsatta områden. Vi står precis utanför en mordplats. Varför har det blivit så illa just här? Ja, men det har ju att göra med den stora invandringen som har skett till Sverige. Att vi är nu i en del av Linköping som är hårt drabbad av massinvandringens konsekvenser med en hög andel av utländsk härkomst. Det är ju faktiskt inte svårare än så. Det är anledningen till att vi ser stora delar av de samhällsproblemen som vi har. Tror du att många av de andra partierna, politikernas ängslighet att ta tag i att invandring, kopplingen mellan invandring och kriminalitet kan ha lett till att man inte har tagit tag i de här problemen tidigare? Definitivt. Man har inte vågat ens inse det, än mindre agera mot det. Här har man ju försökt att hitta på lösningen i Skäggetorp att slussa barn från skolan till andra delar av kommunen för att försöka lösa integrationsproblematiken. Från Sverigedemokraternas sida så inser vi att det krävs ordentlig kriminalpolitik. Exempelvis ett vistelseförbud så att kriminella i Skäggetorp efter avtjänat straff inte är tillåtna att vistas här. Inte får vara nya förebilder till den yngre generationen som växer upp, utan att sätta stopp för rekryteringen genom att ta bort kriminella förebilder från området. Och som du sa, vistelseförbud, ta bort kriminella förebilder. Det är ju ett extremt utsatt område. Hur mer vill Sverigedemokraterna jobba för att få bort det, att det inte ska vara så längre? Ja, men det behövs också förebyggande åtgärder. Vi behöver se en socialtjänst med helt andra muskler och verktyg som på riktigt kan bruka tvingande åtgärder, placera barn bort från deras familjer om det här är en kriminell miljö eller en otrygg miljö. Så vi behöver naturligtvis ha mer förebyggande åtgärder. Men är någonting som är förebyggande, då är det ju när poliser ges möjlighet att faktiskt patrullera i området. Och då måste vi ha fler poliser. Och därför är jag så glad över att Sverigedemokraternas budget gick igenom i höstas, så att vi riktar medel till en polislönesatsning så att vi faktiskt kan rekrytera fler poliser så att de kan patrullera bland annat här i Skäggetorp. Mm, och du pratar om mer poliser. Poliserna är ju inte de enda myndigheten som verkar här i Skäggetorp. Vi har ju bland annat ambulanspersonal, och någonting som har varit uppmärksamma på senast är ju att ambulanspersonal i Linköping utbildas i att kunna skydda sig själva när de blir attackerade. Hur tänker du kring det här? Ja, men det här är ju någonting nytt, att man i Linköping valt att utbilda ambulanspersonal i självförsvar så att de ska kunna försvara sig själva när de är ute och försöker rädda liv. Och det är väl ett tecken på hur allvarligt läget är i Sverige och i Linköping och Skäggetorp. Mm. Och du talade också om, avslutningsvis, du talade om förebyggande åtgärder, och som sagt, vi står utanför en restaurang där någon blev kallblodigt mördad mitt på dagen. Tror du inte att förebyggande åtgärder är inte för sent för det? Jo, för många är det ju för sent. De förebyggande åtgärderna syftar ju till att inte fler ska dras in i kriminella miljöer. Men till syvende och sist så måste vi också vidta hårda straff mot de som är en del av det här. Och där är ju Sverigedemokraterna det partiet som genomgående haft den tuffaste lag- och ordningspolitiken och föreslagit de hårdaste straffsatserna. Exempelvis kriminalisera deltagande i gäng så att de som är en del av gängmiljöer här och i andra delar av Sverige faktiskt straffas som en konsekvens av att de är just en del i gängmiljöer. Och vad har ni fått för gehör från de andra partierna på de här förslagen? Ja, vi har ju lyckats efter många års hårt arbete att få med oss flertalet partier på vår politik. Nu är det ju till och med som så att Morgan Johansson och Socialdemokraterna håller med om mycket av det vi sedan länge har föreslagit. Så vi hoppas ju se än fler åtgärder, än fler verktyg till polis och andra rättskämpande myndigheter på sikt. Okej, tack så mycket Tobias Andersson. Tack.